Ja, det var min tur. Henrik Ekman, journalist och för det mesta verksam på SVT. Jag kommer att tangera det därför att jag är ansvarig för att köpa in de här naturfilmerna som påverkar vår syn på naturen. Och där finns det intressanta trender. Jag har färska nyheter från BBC som hade sin stora mässa i Liverpool. Jag har just kommit hem från den. Men jag tänkte börja lite grann i den här änden som... främlingskapet till naturen som flera talare har varit inne på, urbaniseringen. Nu fick vi en siffra, 2050 kommer 70% av svenskarna att bo i städer. Vad kommer det att betyda? Det här är globalt. Jag läste en siffra att om några decennier så bor 75% globalt i städerna. Och där kan ju ha miljövinster. Det blir kortare transportvägar. Det finns en grön trend i städer när man är stolt i Chicago och New York när man har gröna tak på husen, man odlar, man har sina egna bikupor där uppe. Och det är kanske mer av symbolkaraktär, men det är så att byggandet, mycket av byggandet idag och i den här urbana trenden ligger också ett, många gånger ett miljöengagemang. Men det är ofta så att naturen har en väldigt liten plats i det. I Stockholm är det ganska tydligt. Man bygger, när Stockholm vill marknadsföra sig, the capital of Scandinavia, frontstaden i världsledande, då är det ju, och inte minst med gröna förtecken, så är det ju väldigt mycket att man visar på Hammarby sjöstad. Man kommer att visa väldigt mycket Norra Djurgårdsstaden. Man kommer inte prata särskilt mycket om att det blev kanske tre gånger så mycket bostäder i Norra Djurgårdsstaden som var tänkt. Det skulle varit mindre av hänsyn till nationalstadsparken, men man ville trycka in väldigt mycket i attraktiva lägen. Varför då? Jo, därför att det ligger nära Djurgården. Men stadsdelen är miljövänlig, så det här finns idag en väldigt tydlig kluvenhet. Man vill bygga, man vill exploatera, men det ska vara recycling och allt detta, och då är det miljövänligt. Så att den nya urbana miljörörelsen är säkert ärligt menad. Men naturen har inte alla gånger så stor plats i den, törs jag påstå. Och det gäller rätt mycket av energidebatten också. Och någonting som jag hakat upp mig på är ju hur vattenkraften, som var själva källan till att naturvårdsrörelsen tog fart i Sverige en gång i tiden med Stora Sjöfallets utbyggnad och så vidare. Att vattenkraften då har fått ett grönt skimmer omkring sig. Som Graningeverken skrev i sina broschyrer, vi var kunder hos dem, kom det broschyrer med ett fint vattendrag och lite grankvistar och så stod det, vi lånar bara vattnet en stund. I helvete heller. Och det där blev lite provocerande förra vintern, ett år sedan precis, så hade jag varit på det här vargsymposiet i Vålådalen och var på väg tillbaka till flygplatsen på Frösön. Och då passerade jag som vanligt, man passerar en liten skylt som heter Hockren, och den skylten, det kände jag då igen därför att jag var inhyrd som moderator när den ekoparken invigdes via Skogs, ekopark Hockren, med fint skogsområde. Men den vackra sjön där nere är ju ett jättelikt magasin, och när jag läste på lite mera så är det ju så att den slukade ju kanske det finaste systemet av sel och småsjöar och så vidare och bästa fisket i hela Jämtland. Den slukade Storån och sjöarna Aumen, Hoppdöjen, Gästen tror jag uttalas, och den ursprungliga Hockren. Och man skapade ett magasin som var 2,5 mil långt och där vattenståndet kan variera 27 meter. Det är Hockren idag. Och sen när man åkte över bron ut mot Frösön så blev det så tydligt att hela Storsjön är ju ett magasin, och där var, den var ju nästan, det var ju nästan tömt, alltså så att isen sluttade ner och stränderna var nakna. Det här hade jag på näthinnan när jag kom in på flygplatsen och mötte en monter, eller vi ska säga, där man erbjöd små såna här plastflaskor med klart sånt här vatten. Och det var Jämtkraft som manade, have some fresh water. Och det var plastflaskor med då fjällvatten, och då stod det vattenkraft, vår drivkraft, varsågod, ta lite frisk vatten. Jämtkraft bjuder på förnybar energi. Med lite energi kan vi tillsammans förbättra världen. Min poäng med allt detta som inte har så mycket med jakt att göra är att det här är ett budskap som funkar bra om man inte är rotad där ute, om man inte har sett naturliga sel och forsar och fall.
Och det kallas för greenwash, och det är, kan bli väldigt framgångsrikt om åhörarna och publiken inte är rotade ut i naturen. Och därför är detta väldigt viktigt. Och jag tror jägarna kan vara en väldigt stark kraft i det, därför att jägarna är ute. Och då gäller det att ta vara på det, och det gäller också för jägarna att vara lite av zenbuddister och se mer än haren och älgen och hjorten. Det är ju så i Sverige att det vi kallar för natur är ju i väldigt hög grad människopåverkat. Och det här har varit en lång flera decennier lång diskussion om vad, har vi några urskogar och så vidare. Man kan alltid hitta en stubb och det, allting är påverkat. Och samtidigt så blir det ju tydligare och tydligare att den moderna storskaliga markanvändningen är ju någonting annat än det vi hade. Jag försökte att bena ut det här i den här boken från i höstas, Vår sanna natur, alltså försöka följa de olika beslut som ledde till att naturen, skogen, jordbrukslandskapet fick det utseende det har idag. För det kan vara bra att veta det, annars så, det här kanske är en överkurs när våra barn och ungdomar inte ens kan skilja på talgoxe och blåmes, så när mammorna är rädda och papporna kanske också släpper ut dem överhuvudtaget i parken där det finns pedofiler eller skogen där det finns torra grenar som kan ramla ner i huvudet på dem. Men jag tror att det är väldigt bra att, och stimulerande, och jag tycker det är jätteroligt att kunna läsa och kunna lite om historien bakom. Och den är i väldigt hög grad människopräglad. Göran var inne på det här med, vi har hört idag om brukare och betraktare, och jag tror ju, kanske till skillnad från Göran, men jag tror alltså att det här bondesamhällets gamla synsätt där man skulle bruka och nyttja fortfarande är väldigt levande, och att det återspeglas i vad vi också hörde, det var Daniel som sa att om man bara är med något hem från skogen så är det okej. Okay. En köttbit eller ett skinn eller vad det nu är. Men det är i den här diskussionen som har blossat upp i spåren på hela rovdjursdebatten, så just det här med brukare och betraktare, så finns det kvar liksom en skepsis på de här som bara går ut och tittar. Men då är ju fakta i målet att om det är någon näring där som växer, så är det ju just ekoturism. Och inte bara, jag tror Sverige är lite på efterkälken, men det växer överallt, och det växer i Sverige, det växer i Stockholm inte minst. Och det kan ha många olika utseenden. Som ni vet så är det ju så att i Finland får man lägga ut åtlar och låta turister komma och titta på rovdjur. Och det är vi många som har varit och tittat på. I Sverige är det väldigt restriktivt. Men det kostar pengar, och folk är beredda att betala pengar för detta. Och det värdet i skogen, jag tror mycket väl att det kan samsas med jakt. Men vi ska vara klara över att det är ett brukande. Men det kanske är, vi pratade om det igår kväll, det kanske är bättre att använda ordet användning. Och att användningen kan ha väldigt många ansikten. Och att man får vänja sig vid det, det finns en marknad och det kommer att finnas. Jag tror detta med allemansrätten, vi kommer säkert att få se rättsfall. Det kommer att prövas. Kan man bedriva kommersiell bärplockning i den skalan och ta hit arbetare från jordens alla hörn på någon annans mark? Det kanske kommer prövas rättsligt. Jag blir inte så fruktansvärt upprörd om det skulle komma någon regel som säger att den som organiserar och gör det får göra det, men ska i förväg ha en kontakt med markägaren, kanske betala någon typ av lågt arrende för det, vad vet jag. Men det finns en annan aspekt på det här som inte har tagits upp idag, som jag tycker är lite, ja, det känns mer näraliggande här i alla fall, och det är detta att i takt med att jakten blir mer och mer ekonomiskt värdefull, en viktig del av markanvändningen, inte minst i Sörmland när man är nära Stockholm, så tycker jag mig se en sorts privatisering av jaktmarkerna. Det blir så tydligt att den här marken, här pågår jakt. Kanske inte just idag, men imorgon. Här bör du inte parkera din bil, och den här vägen bör du inte köra in på. Här bör du inte strosa omkring, för att här pågår jakt. Och det är en viktig jakt, och det syns. Och jag tycker att det är för jägarkåren en ganska viktig fråga att fånga upp. Att försöka behålla en välkomnande attityd. För allemansrätten, som Daniel sa flera gånger om, är viktig. Den är viktig för att bibehålla
ett naturintresse, rekrytering av nya som vill jaga, en förståelse hos omvärlden för jakten. Den förståelsen, det törs jag lova, den minskar ifall man upplever att man nästan går in på fiendeland om man går in och promenerar på ett sån här ett stor gård som har ja, markerar och signalerar att här jagar vi, här ska inte du gå. Det är oundvikligt att prata lite varg. Och då vill jag gärna jämföra med Nordamerika. Där man ju till skillnad från Sverige verkligen planterade in varg 95 och 96. Jag tror det var sammanlagt 66 kanadensiska vargar som sattes in i Yellowstone och i centrala Idaho. Och det är klart att det är lättare när man har en nationalpark som är stor som Skåne eller något sånt där. Då är det ju lättare. Och indianerna försvann ju för rätt många år sedan. Så det bodde ingen. Men det bodde folk utanför. Och då fanns det en sorts kontrakt där mellan Fish and Wildlife Service och ranchägare och andra som var oroliga. Om ni får problem med vargarna så ska vi hjälpa er. Och det gjorde man också. Man skickade till och med dit folk som sköt vargarna. Ibland från flyg. När det var problem. Så att... Det har nog varit konflikt och gräl hela tiden, men ändå på en sorts hanterbar nivå därför att även myndighetssidan uppfyllde sin del av kontraktet. Och på bara 6 eller 7 år så uppnådde vargarna målet och var uppe i 30 föryngringar eller någonting sånt där. Det gick väldigt fort. Och det är ganska märkvärdigt. Vargarna var ju helt utrotade. Det var ju det första europeerna gjorde när de kom dit. De högg bort skogen, de röjde undan indianerna och de dödade alla vargarna. Det fanns 2 miljoner vargar jag läst någonstans i Kanada, USA. Det fanns en tillverkare av trampsaxar som hette Sewell Newhouse. Han upphöjde sin egen goda affärsidé till filosofi, närmast en sorts gudomligt budskap, och sa att fällan föregår yxan och plogen och utgör, citat, den förstäv med vars hjälp den järnklädda civilisationen skjuter undan den barbariska ödemarken och får vargen att ge vika för vetefältet, biblioteket och beyond. Och det synsättet, alltså den otända ödemarken med sina bestar kontra kulturen, civilisationen, byggnadsverken, odlingen. Den praktiska odlingen, den andliga odlingen. Kanske har vi kvar någonting av det fortfarande. Kanske är det det som ger bränsle åt hela vargdebatten. Jag tror att jag ställde frågan i min vargbok, och vi kan göra det här också. Finns det plats för det vilda? Alltså även jägarkåren är ju van vid att se bytesdjuren, klövviltet, som förvaltade. Alltså att släppa djuren fria är ju nästan lika en främmande tanke som att släppa skogen fri. Det är ju att då blir det ju sly och elände och så faller de kull och ruttnar. Men när man kommer till en plats som Yellowstone, om ni gör det, jag rekommenderar faktiskt det, så är det en ganska mäktig upplevelse därför att skogen är otämd. Det brann ju där för 20-25 år sedan. Och halva Yellowstone brann ner. Alltså det var ju oändliga fält. Snacka om kalhygge. Men i det där stod ju en massa torra stammar som många står kvar fortfarande. Och sen fick det komma upp av sig själv. Skogen har fått sköta sig själv. Viltet sköter sig själv även om vi planterade in, eller de vargar. Och vattendragen är icke utbyggda. Man får alltså en ganska, det var någon som talade om andliga värden när man kommer ut. I Yellowstone kan jag sitta som en zenbuddhist, även om jag helst vill ha med mig kameran. Det finns ju en författare, nu, jag vet aldrig hur jag ska uttala hans namn, Henry David Thoreau. Skogsliv vid Walden. Många har läst den, många har inspirerats, och för den amerikanska miljörörelsen är han en stor inspirationskälla. Han skrev senare, när han hade lärt sig lite mer om djurlivet där, att han sörjde över att den här vildmarken som han hade skildrat i sin bok, i sin berömda bok, var en fattigare version som saknade många av de här stora djuren som fanns en gång, för de var utrotade. Älgen var borta, wapitin var borta, björn och varg var borta. Och han skrev att vårens stora poem var stympat, och det smärtade honom att hans förfäder ryckt bort flera sidor när de huggit bort de stora träden och utrotat de stora vilda djuren. Och det är klart att det här är ju värderingar. Jag tycker det är tråkigt. Jag tycker det är tråkigt när skogen bara består av tonåringar. Jag vill se tallar med krokodilbark. Någon gång. Någonstans.
Det får man inte idag. Jag vet inte, jag tror att vi kommer ha omloppstider på 30-40 år här i Sörmland ganska snart. Vad kommer kunna kolonisera efter kalhuggning och röjning och gallring? Vad kommer kunna kolonisera de skogarna? Även jägare vill ha roligare och mer spännande jaktmarker, tror jag. Tiden går fort. Någonting om storstadsnaturen. Var kan man grilla? Var det Sverker som visade den? Ja. Det är huvudet på spiken. Och jag har mött det, det finns en annan version av det. Man frågar även barn och ungdomar. Vad tycker ni? Jag var ute en gång för Aktuellt räkning på Järvafältet. Vi mötte en skolklass. Vad tycker ni? De tyckte det var jätteroligt. Läraren tog med dem ut för att de skulle röja sly. Vad tycker ni om det här? Ja, det var jättefint, va? Ja, men det finns inga kaféer. Och då tänkte jag på det här liksom när Djurgården blev en populär park, inte bara för kungliga jägare utan för folk i allmänhet. Det var ju att det fanns serveringar. Man kunde dricka brännvin och allt möjligt annat. Det ska man inte se ner på. Behovet av att kombinera. Ha kul, dricka och äta. Jag tror mycket på det. Slutligen någonting om naturen i tv. När BBC i Liverpool nu på sin stora showcase skulle liksom berätta om det nyaste, det bästa, det som de ville att vi skulle köpa. Då var det framförallt en show som heter Deadly 60. Och den presenteras av en man som heter Steve Batchel. Och jag tror att han är en gammal marinsoldat. Han är glad, jättebra i tv, bred som en ladugårdsdörr, tar alla risker man kan tänka sig, kan mycket om djur och natur. Men det är alltså Steves äventyr som är grejen. Och han möter alla de stora farliga. Han dyker med vithaj och han hoppar här, han hoppar där och han ser allt möjligt. Det är det de tror mest på. Och vi såg det här med Hammarbybacken nu. Hur många meter hinner man avverka upp och ner på 6 timmar? Jag skrev bara i kanten, vem ser berglärkorna? För det brukar övervintra berglärkor på Hammarbybacken där uppe. Men det spelar inte så stor roll i en ny tid. Jag sätter punkt där.